Det här stora antalet rubriker som tydligt pekar på de multipla hot mot Östersjön visar ett par väldigt, väldigt djupa och viktiga insikter. Det första är förstås att Östersjön, världens sjukaste innanhav, är hotat av så många olika faktorer samtidigt. Och idag vet vi att Östersjön lever inte i isolering utan är en del av ett allt högre tryck, miljötryck på hela planeten. Vilket gör idag att vi måste vårda Östersjön ännu mer för att hantera exempelvis klimatförändringar. Vilket gör att övergödning, överfiske, mikroplaster, föroreningar måste om möjligt lösas ännu snabbare så att vi har ett resilient innanhav för att kunna hantera de globala miljöstörningar som nu hotar att destabilisera Östersjön i framtiden. Samtidigt visar de här rubrikerna på någonting väldigt hoppfullt, nämligen att vi har kunskap, vi har teknologier och framförallt vet vi idag att vi har en sån otroligt starkt stöd från medborgare, inte bara i Sverige men alla länder runt Östersjön. Östersjön är en del av vår folksjäl, det är en del av vår kulturella identitet. Det är någonting som, för att uttrycka sig enkelt, vi älskar från musik till vår litteratur och det är en del av vår egen hälsa. Så det finns så otroligt mycket till stöd för att både politiker, innovatörer och medborgare rent generellt vill ha ett friskt innanhav utanför våra fönster som en del av vår välfärd i framtiden. Så den här riskbilden måste kopplas med den enorma möjligheten till en omställning, inte bara till ett hållbart Östersjön, men ett Östersjön som är starkare, mer resilient och har kapacitet att vara flexibelt och hantera de störningar som ofrånkomligen kommer i den turbulenta värld vi nu lever i. Därför är det så viktigt att olika aktörer träffas, precis som på det här mötet idag, för att tillsammans lägga en strategi för en omställning till ett hållbart Östersjön. Och det är framförallt av otroligt stort värde just 2015 när bara om några veckor världens stats- och regeringschefer träffas i FN för att slå fast de globala hållbarhetsmålen. 17 mål som är universella som inkluderar allt som faktiskt måste nu tillämpas på Östersjön. Och sen följs ju det upp av det stora klimattoppmötet i Paris där det faktiskt ser ganska ljust ut att vi kommer att få ett avtal som börjar omställningen mot en fossilfri värld i framtiden. Och allt det här på politisk global nivå har direkt relevans för vår fantastiska Östersjö.